Där vi ska gå. Han som lämnade posten gick nyss ut genom den dörren vi ska använda. Kör ett hopp då. Hoppa då. Ew. Det var äckligt. Nej. Det är ett helt äckligt område. Jag lovar att det skrämmer ihjäl mig. Fan. Vilken väg du var? Jag tror det var där. Så jag vet inte. Vadå då? Jag vill inte träffa folk. Det är läskigt. Nej, jag orkar inte. Macka. Han skrämmer mig. Vart ska vi nu då? Stänger här så att han inte kommer ut här. Tänk väl att han blir arg. Här var du kommer ifrån. Ew, det där var en jävla lilla läskig dörr. Sluta! Ligger FBI-agent. Alltså sluta, vi ska inte ens in där. Hans FBI-trick. Han gick där på andra sidan, tror jag. Han gick rakt fram. Han gick bort mot Ica. Eller upp alla konstigt. Spring då. Här. Vi måste skynda så att han inte kommer tillbaka. Vadå här? Var det någon där? Häråt var jag gick. Var det ju. Varför går vi inte bara ut vanliga vägen som vi kom ifrån? Alltså jag ser det här är typiskt ställe att bli mördad på. Jag sa det på den här vägen. Det är ett fläktrum för fan. Det här är elcentral, så dit ska ingen gå. Det är ett miljörum, dit vill vi inte heller. Sopor behöver inte heller gå till grovsopor, behöver inte heller gå. Om man konstigt till sopor. Häråt ska vi. Här. Det här är där vi var. Här är där vi börjar. Tog vi ut här då, eller? Då kan vi lika gärna gå den här. Nu? Yeah. I have a place to find. It's a restaurant. Yeah. Jag orkar inte. Do you guys live here? Yeah. Yeah, I found it. Are you sure? Yes. Yeah. We have to find a place. What? A restaurant? Jag orkar inte, jag säger. Om vi En jävla restaurang. En restaurang här inne. Om det inte fanns ju där, såg du inte? Jaha. Jag har jobbat där förut. Alltså kommer vi bara gå ut den där vanliga vägen nu eller? Vi får gå omkring här nu i 100 år.
Jag lovar, vi vart inne i en kvart. Ja, det var där vi gick ner i dagset. Alltså hallå, dagsen öppnar fan snart. Som sagt. Slut. Alltså. Det är ju någonting som jobbar. Vi kan inte bara gå in där och bara tja, vi ska bara ut. Nej, jag vet. Du guys lever. Hur kan man fan bo här? Ja, Alltså, han ställer en konstig fråga. Jo, vi bor här, vi sover här. vi bor i dags. Där har vi redan gått ner. Den där hissen har vi redan prövat. Ja. Vi har varit så länge så det kommer inte ens ihåg vad det har gjort. Nu går vi bara ut den där vanliga vägen. Säger att vi ska... Man frågar vart vi ska nu. Ja, men kolla, vi tar den här vägen. Ah, nej. Vi gick ner så kan vi, det finns en dörr där vi kommer öppna för. Men det kommer gå att köra larmet. Orka. Det är här. Ja, då kommer det gå att köra larmet. Det är bara onödigt för polisen. Andra dörren inåt. Andra dörren inåt. Vad vill jag säga? Jag har astma. Jag är en ny video. Okej, nu ska vi alltså öppna en dörr där det kommer gå ett larm kanske. Nej, det gick inte alla larmvakter. Det var ju tråkigt. Och nu är vi ute. Men vad fan, varför ofta de inte ens höra larm på dörrhelveten? Varför har de inte det? De har larm inuti, men alltså, där är ju korridoren så de kan inte larma där eftersom vi säger att dagis kommer öppna klockan 5. Då kan vi inte larma. Klockan är för fan 5:30. Nu kommer vi utifrån... Jag är för tjock, jag säger.